kallar sig för nya moderaterna har vi samma trampa neråt politik. Kanske lite vagare i kanterna, men innehållet är sig ändå lik. Samma svarta gäng bakom fasaderna, du kan väl ändå läsa mellan raderna. Även om Gösta Bohman skulle vänt sig i sin grav över skenfullt subtila högerkrav. Och säg det som ni tycker, utan silkesvantar på. Åt vem ni vill ge och av vem ni vill ta. Vilka ni vill suga ut och vilka ni vill suga av. Den som redan har, den ska fan in mig mer. Så ska linan löpas till beslut. Vård och omsorg är inte en fråga om beslut. Det är tillgångar till tillgångar och rån är en akut. Marknadskrafter och en fråga vem som har råd. Kanske bara rika har behovet av vård. Tänder är en klassfråga i tydligt perspektiv till alla tandlösa alternativ. Men säg det som ni tycker, utan silkesvantar på. Och vem ni vill ge och av vem ni vill ta. Vilka ni vill suga ut och vilka ni vill suga av. Nej till 12 timmars, nej till 10 timmars, nej till 8 timmars arbetsdag. Nej till allmän och nej till kvinnlig, mest emot rösträtt överlag. Upp över klass ut i alla stater, revolution ledd av nya moderater. Kan man inte konfrontera, får man integrera arbetarpacket i sitt led. Men säg det som ni tycker, utan silkesvantar på. Och vilka ni vill slicka, vilka ni vill trampa ner. Vilka ni vill ta från allt och vilka ni vill ge mer. Säg det som ni menar, utan silkesvantar på. Åt vem ni vill ge och av vem ni vill ta. Vilka ni vill suga ut och vilka ni vill suga av.